Filip Stenmark, lagkapten i Varberg, hur nöjd är du med din insats efter 5-3 mot AIK? Jättenöjd. Jag tycker att vi gör en bra match över 60 minuter. Det är några få stunder där i andra och första perioden som de ligger på. Sen har de ju lite tryck när de tar ut målvakten i sista där. Men annars så tycker jag en stabil insats rakt igenom. Det kändes som ni skapade ganska många klara lägen mot AIK. Hade ni pratat er fram till de situationer ni skapade? Ja, absolut. Vi hade pratat om en viss yta i mitten mellan deras lagdelar som jag tycker vi använde många gånger. Framförallt med Ville Ferraresi där vi hittade många gånger. Så att vi fick bra träff på scoutingen och det var att gått igenom innan. Så absolut. Vi är inne i en ganska intensiv period med matcher 5-3. Hur viktigt är det att få med sig en seger så här in i oktober månad som ändå innehåller så många matcher? Det är jätteviktigt såklart. Vi ser ju nu på resultaten. Det är ingen logik någonstans. Man kan inte räkna med någon seger eller förlust för något annat lag. Så att, det är jätteviktigt att vi får det här. Och framförallt för vår egen del att vi kan kliva in i en tuff period med höga huvuden och mycket självförtroende. Så vi kan träna på som vi bör och så vidare. Det är jättebra för oss i laget. Vi har lite skador i truppen och det innebär ganska mycket speltid för bland annat dig. Är det någonting kroppen klarar av? Absolut. Nu var det lite knepigt. Jag har legat i sjuksängen hela veckan och sådär. Så att det var lite jobbigt. Men sen man kommer hit och spelar, det är bra med publik och bra fart på dem och sådär. Så att det försvinner. Och när man drar på sig tröjan så är det bara att spela till 100%. Då glömmer man allt det där. Ja, det kändes på läktarhållet att det var AIK på besök idag, va? Ja, det brukar bli lite grann så. Det är typ Pixbo och AIK som blir lite så här drag på. Det är kul. Det blir kul när de kommer hit. Du, Helsingborg borta redan på onsdag. Har du hunnit samla några tankar inför det mötet än? Nej, inte alls. Jag vet att de spelar mot Dalen nu så att jag ska se på den matchen lite grann och vad vi kan hitta där. Men det är också kul match. De har ju öppnat väldigt starkt den här säsongen och har väl återigen ett litet nybygge med ett nytt gäng finnar, så att vi ska försöka tvåla dit dem också. Du, bra jobbat idag och stort lycka till nere i Helsingborg på onsdag. Mycket tack.